Vilken boll att inleda den här finalen med. Vi har 3-0 då till John Hallqvist Letén. Bra start här i finalen av TP Tennismagasinet Open. 3-0. Häng med här för fan. Langen dricka, ja. Ja, då är vi lite tekniska problem här Patrik, men det är sånt som kan hända. Vi är inne i final i TP Tennismagasinet Open här. Verkligen, tekniken är ju alltid det som kan strula mest i såna här tävlingar. Så vi ska se här. Det vi har sett hittills i alla fall är en väldigt välspelad final. Det, ja, det pangas på smäller väldigt. På ja, det rejält. Smäller i allt alltså här. Så att det är sidbyte här efter var sjätte poäng. De har hunnit spela
12 poäng hittills. De här två i deras andra möte idag. Första set till John Hallqvist Litén. Ja, vi alltså, det går fort här. Jesper Klövdil som förlorade första där med 10-2. Det är alltså John Hallqvist Litén som... Ja, men han, det luktar seger här i TP Tennismagasinet för John Hallqvist Litén. Vi är inne i andra set nu, det står 0-0. Verkligen, och då tillägger vi här för nytillkomna tittare från vi haft lite tekniska strul att de här redan har möts en gång idag. Då vann faktiskt Jesper Klöv Nilsson den matchen. Så att det var ju väldigt öppet på förhand här. Ja, då ser vi en ovanlig miss där av Litén och han kan inte riktigt förstå varför. Nej, han har ju egentligen spelat väldigt, väldigt bra. Den enda matchen han har förlorat idag var ju mot Jesper. Annars han slog ju Mackan som var toppsidad här. Topp 300 i världen slog ju... John slog honom i semifinalen. Det bara smäller. Vänsterhänt som han är. Den enda i startfältet. Och... Så ett lika i andra sätt. Och då såg vi att det smällde på rejält där, Patrik. Det är ett otroligt tempo här i finalen och en fantastisk serve ut där av Litén. Verkligen. 2-1 Litén här i andra sätt. Det är alltså 10-2. 2-1 för John Hallqvist Litén som luktar seger ändå i tävlingen. Ska vi ta ut vinsten i förskott här, men han har börjat riktigt bra. John som är 18 år och definitivt en av de mest lovande 0-1-orna i Sverige. Fick ett sent wildcard där till Swedish Open-kvalet förra året. Ett dygn innan match och gjorde en bra insats däremot konstant läst igen. Patrik. Stämmer bra. 6-0-7-6 slutade den matchen. Det är göteborgare, så är hemmaplan för honom. Sjukt bra tempo. En helt otrolig boll igen. Märks att det är final här på här sidan. Riktigt väl spelade poäng. Patrik, just nu är det nog svårt att särskilja de här två, Litén och Klöv Nilsson, från säg topp 200, topp 100 spelare. Det är svårt att särskilja just nu i och med att de spelar så bra. Nej, jag håller med verkligen. Det är
spelmässigt sett så är det små marginaler. Det är mest mentalt mellan spelare som är 300 eller 1000 i världen. Men vi såg ju Mackan som är en topp 300-spelare. Förlorade ju faktiskt mot John här som vann första set även här i finalen. Ligger under med 2-4. Så Jesper Klöv Nilsson och 4-2 andra set. John har det första med 10-2. Det skulle ändå kanske vara lite passande att vi får ett tredje och avgörande set i en final. Nu Jesper Klöv Nilsson. Ja, 4-4. Och två raka poäng här för Litén som har utjämnat i andra sätt. Oj, vilken fin backhand där. Ger han ledningen med 5-4. John. Har vi reprisen här också. Fin rak vänster backhand. Ja, 6-4. Bra serv. Ja, det är en helt otrolig boll, Patrik. Vilka bolldueller. Ja, fantastisk tennis nu. Som han rör sig, Klöv Nilsson där i försvaret. Och ja, han vinner poängen till slut. Det är en otrolig slagdueller här i en väldigt, väldigt lång poäng, Patrik. Verkligen, och det är fältet bland den här finalen bland de två yngre som var med här idag. Jesper är ju ett år äldre här än vad John är, 19 mot 18. Gå på college. Alltså 6-5 till Litén i andra set. Fem till Litén, han är tre bollar ifrån sin första seger i TP Tennismagasinet Open. Samtidigt som vi ser Jacqueline Kabayavad gå ner för att göra sig redo för damfinalen. Hon kanske tänker att Litén, det här tar han hem nu. Alexandra Viktorovic, finalmotståndaren, har också gått ner nu. Värmer upp. Det börjar bli sent här fredag kväll i Göteborg. Vad ska man annars göra en fredagkväll, Ragan? Man har ju hela avenyn här. Nu är det ju coronatider, så då får man sitta hemma. Bra svar.
7-6 alltså till John Hallqvist Litén. Den är lite bred. Det är den, och det är 7 lika. 7 lika här i andra set i herrarnas final i TP Tennismagasinet Open. Och det är John som har det första setet med hela 10-2. 10-2, 7 lika, John. Riktigt starkt gjort av John Hallqvist Litén där i trängt läge. Han glider ut lik Novak Djokovic på hardcourt, Patrik. Ja, riktigt bra. Det krävs, ja, kolla här. Se, han glider ut där med vänsterbenet. Och det bara ekar i hallen, Patrik. Ja, det gör ju det. När du inte får någon publik, här ser vi Alexandra här värmer upp sig, riktigt laddad ut för sin final. 8-7, Hallqvist Litén. 2 bollar ifrån match. Alexandra som inte har tappat ett set idag ens. Ja, där har vi matchbollar, John Hallqvist Litén. 9-7. Det är till och med championship points, Patrik. Det är det definitivt. I TP Tennis Magasinet Open. Championship points för John Hallqvist Litén. Och det är en väl värd efter sin utklassning av Mackan i semifinalen, så visade han att han var riktigt på G. Bra boll. Mycket bra boll. Och vi har lite applåder där från den tappra publiken som är kvar här i Mölndals tennishall i Göteborg. Den lilla publiken som nu är tillåten om närmast sörjande bara. Ny championship point för Chris Litén. I egen serv nu. Oj, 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 oj. 9 lika. 9 lika. Ja, det är faktiskt första matchen idag där ett tiebreak går till förlängning faktiskt. Vad tror du går i Liténs huvud nu? Han har missat 2 championship points, Patrik. Vad händer nu i skallen på han, tror du? Ja, jag tror att han fortsätter och bara spela på för att han har spelat bra som han har gjort hittills. Och visst så är det, vad ska man säga, ett psykologiskt kanske övertag för Jesper här som har plockat 2 matchbollar. Men jag tror att han, John, fortsätter att trycka på. De är vana att hantera den här situationen. Han spelar fortsatt väldigt offensivt. Otroligt försvar igen av Klöv Nilsson här. Och vänder försvar till attack på ett fantastiskt sätt där och skaffar sig setboll. Ja, nu är det plötsligt setboll här för Klöv Nilsson. Det svänger snabbt här i super tiebreak. Och egen server låg alltså under med 9-7 och hade 2 matchbollar emot sig. Och där har vi 10 lika.
nu skiftar momentum något oerhört, Patrik. Mm, tror att det kan vara lite nerver i, för bägge här. Kanske lite trötthet när klockan närmar sig 20:30. Mm. Båda har ju varit här länge nu. Sen ungefär klockan 3. Det är många stenhårda baslinjedueller. Det är inte mycket nätspel och variation, utan det är ett oerhört tryck från bakplan. Och John tar ledningen här med 11-10, skaffar sig sin tredje matchboll. Brände alltså två. Tredje 9-7. Championship point till och med, Patrik. Kan ta hem det här nu. Får vi se. Ja, det här är slut efter en nätrullare. John Hallqvist-Litén vinner TP Tennismagasinet Open här i Göteborg. Göteborg, Mölndal. 10-2, 12-10. Det var det klart. John Hallqvist-Litén, vi tittar på matchbollen igen. Av en 18-åring från Göteborg som vinner sin hemmatävling. TP Tennismagasinet Open. Ser vi fram emot en intervju här uppe i våran studio alldeles strax. Ja, då ser vi mobilen är framme där direkt, och det måste ju bara vara ett antal mäss som skickas iväg just nu till nära och kära. Och... ja, det är inte ofta man vinner en tävling. Nej. Speciellt inte i dessa coronatider, så att det kan man förstå. Jag ska ta och se till att snart är damfinal. Men ja, vi ska se till att kanske få lite studiosnack här. Vi ska ta ett ord med vinnaren av TP Tennismagasinet Open. Också ett snack med Jesper. Det tycker jag. Klöv Nilsson, finalisten som gjort det oerhört bra. Bollen till damfinal.